Hej alla Pokémon-älskare och välkommen till ännu ett avsnitt här på Mustache där vi ska öppna Pokémon-kort. Det är jag som är Mange. Det är jag som är Pattan. Och Pattan, idag har vi någonting spännande. Ja, men berätta, låt höra, vad har vi framför oss? Ja, men det är ju så att vi har inlett ett samarbete med PokémonCenter.se. Så det är sant? Ja, så de har skickat de här till oss, alla de här tre. Så vi har massa roligt att öppna. Det är helt fantastiskt. Ja, just på PokémonCenter.se. Alltså, de har ju de bästa priserna på just Pokémon-kort och andra Pokémon-grejer. Och det som är lite roligt med den här videon, det är att ni borde stanna kvar, för vi kommer att berätta om en tävling bland annat. Oh, vad spännande. Vi kan vinna lite kort. Riktigt spännande. Ja, och sen så kommer vi även ha en möjlighet att ni får 10% billigare på kort som ni köper just. 10%? Ja, så wow. Det, visst är det bra. Det är ju hur bra som helst. Ja, så stanna kvar. Men jag tänker att vi hugger in på den här öppningen. Vi ser att vi har ju alla tre stycken Ultra Prism, det är från det senaste setet. Och näst senaste, det var ju Crimson Invasion. Och sen så har vi en två blister här med en Crimson Invasion. Och jag ser att det här är... vad heter den? Någonting forces. Det får vara en överraskning som vi tar sen. Ja. Så jag tänker att vi öppnar varsin trea först och så den som har bäst kort på att den får öppna den här tycker jag. Ja, då får jag. Då kan jag öppna den direkt. Nej. Du har ju inte vunnit än, eller? Vilken vill du? Vill du köra Crimson Invasion eller Ultra Prism? Men jag är så snäll så jag tänker att jag öppnar lite mer gamla. Så kan du få öppna Ultra Prism sen som är den nyaste. Oh, vad spännande. Blir det bra? Ja, ska du börja då? Ja, så då börjar jag med den här. Yes. Och så har vi en Decidueye som vi får som ett promokort här. Nice. Jag gillar ju promokort. Alltså, ja, promokort det är inte poäng. Nej, det är ju dina poäng. Nu är det poängjakt alltså. Ja, men det är alltid, man måste ju alltid ha en vinnare. Ja, det är viktigt. Ja, i alla fall den här gången, för nu ska vi öppna. Den som vinner får ju öppna två bonuspackar. Ja. Det är ju rätt schysst. Eller du menar jag får vinna. Eller jag får vinna. Du har redan tagit ut segern i förskott alltså. det låter nästan så. Då ska vi se. Där, nu fick jag ju vara lite... Ja, då fick vi först en Decidueye. Ja, det är cool. Det är ju en av mina favoritpokémon. Ja. Jag gillar ju gräslekar också. Det är ju riktigt kul att spela med. Det är fantastiskt. Ja, men jag kör väl igång med de här. Det tycker jag du ska jag göra. Jag tror jag kör Buzzwold sist faktiskt. Och så kör vi den här. Och då ska vi se om vi kan få något roligt i de här packarna. Man räknar på samma sätt? Man kör... 1, 2, 3. Och så det här ska ju vara ett energikort. Ja, vi får hålla tummarna. Det var det. Det var det. Och sen två stycken som man lägger längst bak. Bästa kortet sist. Exakt. Och då börjar vi med en Yangmo. En Staryu. En Aron. Den har vi inte sett förut. Coolt. Remoraid. Remuladen. En Alolan Geodude. Den här är ju electric. Den brukar ju egentligen vara fighting. Ja. Kul. En Sinsino. Kan heta det. En Svillios. Eller hur säger man det där, Patan? Svillios. En Pileswine. Och en reverse Swabulu, inte någon poäng på den. Swabulu. Och sista är en Altaria. Och det är ju utvecklingen från Swabulu, eller? Ja. Nej, det är det en emellan. Ja, det är en emellan också. Vi måste hitta den också. Ja. Men vi kanske hittar den i nästa paket. Då får vi fullständigt sett. Det är det var kul. Riktigt, riktigt spännande. Men det där blir ingen poäng. Jo, det blev en poäng. Ja. Var det det? Nej. Nej, det var det inte. Nej, det var det inte. En, två, tre och så där flippar vi en energi. Sådär. Jag försökte bara kolla om du var med. Jag är med, Patta. Ja, du säger det. En Chimeko. Chimeko. Eko. Numel. Starly. Skiddo. Skiddidididu. Åh, en Pikachu! Oh. Kolla vad fin den var. Ja, det såg riktigt intressant ut. Pile of Swine. En Pile of Swine. Psychic Memory. Ser ut som en tårta. Dashing Pounge. En Weedle. Och får vi en Rare and Staraptor. Staraptor. Och inte någon holo där heller. Attan, det här går inte bra för mig. Det är en Rare, men det är inte en holo. Okej, men Buzzwole, ge mig styrka. Det här är en av de bästa korten som spelas med just nu. Buzzwole. Det här kan bli riktigt bra. Sista paketet. Sista. Eller kan, ja, det kan ju bli fler paket. Fast om du drar någonting riktigt bra nu. Du har ju sagt att du redan har vunnit så. Ja, men jag brukar ju hålla väl år. Fast jag har ju inte lovat. Jag har mer som förutspått. En Staryu. Ja, det ser ju i alla fall bra ut för dig. En Houndour. En Gastly. En Corphish.
Aron. En lilla Aron igen. Det gillar jag alltså. Aron. Ja, den är, utvecklingen är cool. Det är lite, alltså, på riktigt, det är lite grann som de är i Turtles. De här smågubbarna. Fast, det är som jag hade tänkt de här råttorna. Ja. Mekaniska råttor. Exakt. En dashing pouch. En Mawile. En Lario. Det är utvecklingen. Åh, Registeel. Det här är ju en rare. Så där nice. Fick jag ju en poäng i alla fall. Ja, men en poäng. Inte lottlös. Och sen ska vi se, men kanske någonting mer här också. Ja, men vet. En Regirock. Regirock. Men det var ju ingen poäng heller. Men att du blev en Registeel och en Regirock, det är ganska coolt. Ja, det är coolt att båda heter Reggie. Ja, men du har ju en Reggie per element, tror jag. Jaha, okej. Okay. Jag gillar ju Registeel. Den är faktiskt en av mina deckar som jag kör med. De, ja, vad spännande. Är riktigt bra. Men du, då tycker jag att ja, jag fick ju en poäng i alla fall. Vi ska se om du kan ta mig. Ja, då skiftar vi plats och så ska plats. Jag köra. Vinstleken! Ja, men det här är då som sagt, nu är det Ultra Prism. Och ja, det är absolut senaste som har kommit ut. Det här är de senaste korten. Och vet du vad som finns i de senaste packarna? De bästa korten! Kommer sist. Ja, men det är lite så. Det bästa kortet kommer sist. Nu ska vi försöka få... Alltså de är egentligen inte svåra att öppna de här då. Nu ska jag se. Så, då sliter vi upp den där. Bara bim, bara boom, bara bash. Bara bash. Och så har vi vårat, jag måste kolla på den här lilla knappen vi har också. Ja just det, nu har jag slängt bort min knapp. Litet mint. Jag vet inte vilken håll. Nu är det rätt håll. Så, jättefin. Riktigt, riktigt fin. Och sen har vi då en liten Vulpix. Och frågan är då vad jag ska börja med för packen. Nu har ju två som ser likadan ut, så att vi gör så här. För er som missar, jag tänkte jag måste ju ändå visa. Kolla, jag fick en liten tjej i min. Fin va? Jag höll på att slänga bort den. Det var ju tur att du hittade din patta. Nu ska vi se. Nu ska vi ta öppna paket nummer ett. Här. Spännande. Och det är samma korttryck på den också. En, två, tre, fyra. Och så tar vi vänden den. Det är ett energikort. En, två. Men nu var det värt ju fel. Så ska det vara. Exakt. Så ska det vara. Det bästa kortet sist. Och så vänder jag alltid fel håll. Alltid fel håll. Då börjar vi med en Electabuzz. Vi har en Turtwig. Vi har en Cosmog. Liten Roselia. En Yangoose. Unit Energy. Den här var ny för mig. Jag vet faktiskt inte vad den där gör. Men jag tänkte, den kan du få berätta lite grann om sen. Ja. En Rotom. Vi har en Drifblim. Bronsong. Och det här är en... Ingen poäng. Nej. Jag tänkte bara kolla om det var med. Men nära. Sista kortet. Och det är en Abomasnow. Ooh, den är cool. Som är en rare, men det är inget poäng. För det är varken poäng. Hollow eller något annat. Men Abomasnow, den är frän. Den är riktigt frän. Jag hoppar in på paket nummer två. Och det här var då... Vilken är det här? Jag kommer inte ihåg. Det är någon legendary Pokémon. Jag kommer inte ihåg vad den heter heller. Ja, cool var den i alla fall. Väldigt, väldigt cool. Nu ska jag se här. Vi ska ha 1, 2, 3, 4. Tar och vända upp den. Vårt energikort. 1, 2. Och som vanligt, bästa kortet sist. Jag lyckas vända den rätt håll. En till Vulpix. Och den Alolan Vulpix. Vi har en Eevee. En Krogunk. Krogunk. En Rillio. En Turtwig, en Cherim, en Gumshoe, så vi drog en Yangoose tidigare. Ja, just det. Ancient Crystal, Carnivine. Carnivine. Och nu är det här sista kortet. Ja, det är spännande. Alltså, vet du vad? Vad är det? Jag tror på nästa kort. Nej. Jo, jag gör det. Vad är det? Det är en... Oh! What? Det är helt sjukt! Det är ju en full art Necrozma GX. Det är bland de bästa kort du kan dra i hela setet. Full art! Det här är helt sjukt! What? Det är helt... Alltså, grejen var att när jag gjorde korttricket och vände på dem, då kände jag, för att ytan känns lite annorlunda. Ja, just det, man känner ju det när man ytan är lite så här räfflad, så jag visste att det var ett bra kort, men jag hade ingen aning om att det skulle vara så här bra! Det är helt sjukt! Alltså. Jesus Christ! Ja, det var inte dåligt. Det här är helt galet. Ja, det alltså är en full art också. Alltså det där är ju 4 poäng. Du drog iväg ordentligt. Det där är fantastiskt. Den får vara med i bild hela tiden. Ja. Nu är det sista packet. Sista packet. Alltså, så himla kul att dra en Duskmane. Och så ska vi räkna 1, 2, 3, 4. Vi lägger bort den. Ja. En till elektrisk. Kanske ger dig tur. 1, 2. Sådär, nu. Nej, vi vänder fel håll igen.
En Roselia, vi har en Yangoose, en Stunky, Alolan Vulpix. En liten Eevee, det här, jag känner igen dem här, det är typ samma som draget. Electric Memory, Turtonator, en Mount Crononet, Roserade. Och det här är ju faktiskt en Rare som är... Ja, fick du en till poäng? En till poäng. Oj. Och nu är det sista, nu är det sista. Ah. Tummarna. Ah. Det är en... Morotom! En Rotom som är en gräsklippare. Men vad kul. Då har jag faktiskt då har jag 5 poäng. Ja, men god. Har du öppnat innan nu? Ja, nu är jag färdig. Men då är det som är kvar att öppna, det är den här. Ja. Men innan det ska vi kanske tacka återigen Pokémon Center. Det tycker jag. Alltså, det här känns ju jätteroligt att få dra så här bra kort på första gången när vi har fått kort från dem också. Ja, helt fantastiskt. Det här, alltså bara det här. Det är helt fantastiskt. Så se till att gå in på pokemoncenter.se och kolla in deras kort. Och de har ju allt möjligt, Pokémon-djur och gosedjur och sånt där. Och t-shirts. Och... Ja, det är riktigt fränt. Ja, och som sagt, om många ni vill saker. Ha 10% rabatt på det, så gör ni bara så att när ni till exempel köper kort så skriver ni in en rabattkod som heter Mustachestick. Och yes. Det är viktigt med ett stort M också. Ja, jag slänger in en liten bild här så man ser precis hur man ska stava det. Ja, exakt. Om man tycker att det är svårt. Ja, med stort M som sagt. Väldigt, väldigt viktigt att det är stort M. Och sen så kommer vi också göra så att vi kommer ha en liten tävling. Oh, ja. Vad spännande. Där vi kommer låta ut de här tre korten vill visa på. Vi kan visa. Vi kan faktiskt ta ut dem ur plastfickorna bara för sakens skull. Så att man får se. För de här plastfickorna, de glänser så pass mycket. Och de här korten. Det här, vad är det här för kort? Det är från de här box fake öppningarna som vi har haft sen precis. Innan. Det här är inte riktiga kort. Det här är fake korten. Fast de ser ganska riktigt ut. De ser väldigt riktigt. Men de är fräna. De är så har vi en Medigard Gardevoir EX. Vi har en Rayquaza EX. Och sen har vi då en Mega Mewtwo alltså, EX gud, full art. Den där är så häftig. Ja, så de är man kan fan. Alltså vinna de där tre. Och sen kommer vi även skicka med 2 stycken sådana här mustaschstick. De här lilla patcharna vi har. Ja, men för att vinna de här då? Ja, vad gör man då? Hur gör man det? Ja, då först och främst, gilla gärna våran video. Kommentera videon med gärna pokemoncenter.se. Alltså hashtag pokemoncenter.se. Och hashtag tävling. Sen måste ni också gå in på pokemoncenters.ses Instagram-sida. Och den kan vi också länka i beskrivningen och kan kanske komma upp här också. Det kan ni göra. Den kommer här. Boop. Ja, och sen om du då går in på deras sida, följer dem och sen kommentera deras senaste inlägg där ni kör hashtag mustaschstick och hashtag tävling. Och då har ni möjligheten att vinna de här korten nämligen. Och det är inte så tråkigt. Det är ju hur bra som helst. Ja. Det är fantastiskt. Det är kanon. Helt magiskt. Helt fantastiskt. Och nu är vi så att vi kanske ska öppna den sista. Är det dags? Se om vi får någonting mer. Då lägger vi de här åt sidan här. Jag kan lägga dem där. Så. Då är det dags att hugga in på sista. Sista. 2 packarna. I vanlig ordning så är de alldeles för svåra att öppna de här. De har ju verkligen tryckt in de här. Så. Vi har en Crimson Invasion. Vi har lite andra kort här. Ska vi se. Vi kan bara plocka fram dem lite så här snabbt. Bara för sakens skull. Det var Roaring Skies också att säga. Vad kul. Oh, Roaring Skies. Där kan man få en Shaymin. Yippie. Vi har en Alolan Mach. Det är en Alolan Golem. Och sen så var det en Alolan Dugtrio. Och det här är den Pokémonen som har överlägset det fränaste håret. Ja, det är sjukt nice. Lite grann som du pratar. Ja, men absolut. Det är slående likt. Men du missade också, fick vi ingen sån coin också? Vi fick ett litet coin, precis. Då fick vi 3 olika. Vad tre kul. Olika. Och det här är ju en Metagross. Metagross. Då är det så här. Då tänker jag så här, jag öppnar Crimson Invasion först. Buzzwole. Och det är den man vill ha. Det är den man vill ha. Den man vill ha. Annars krävs, jag tror att det finns en Gyarados system. Gyarados. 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 Finns det också. 1, 2, 3, 4. Ja, det blir energi där. Det är energi. Snyggt. En dark. 1, 2. Så. Och så vänder vi. Allt är fel. Nästan allt är fel. En Dino. Vi har en Karrablast. Vi har en Yangmo. Mankey. Remoraid.
Dashing Pouch, Fighting Memory, Diggersby, och han var cool. Sea of Nothingness, ett hav av ingenting. Sista var en Cacturn. Jag trodde jag hade en till, men det var bara en Cacturn. Det var bara en Cacturn. Ja, men det var right. Cool. Ja, men Cacturn ser ganska frän ut. Men vet du vad? Jag tänker så här. Jag väljer att ge dig ett tröstpris. Du får öppna. Nej, Roaring Skies. Ja, det får du göra. Va? Oj, det visst. Ja, nu blir jag glad. Åh, tack Pattan. Det här känns så himla roligt. Va? Ja, men jag är ganska generös utav alltså, mig. Alltså, Roaring Skies. Det här är ju några år sedan den här packen var med. Om det var 2015 tror jag eller någonting. Oh, det men det här är ju också... De kan man ju inte spela med i tävlingsform längre. Aha. Men det är lite kul för värdet. Och det finns ju Shaymin som alla vill ha. För det var det bästa kortet man använde. Alla men då, men då måste ju verkligen hålla tummarna. Att du får dra någonting riktigt häftigt. Och ja, kanske en Shaymin. Man vet aldrig. Var det korttricket att de inte hade energikort i de här? Kan det vara så? Det vet jag inte. Jag tror det. Jag tror det var 3 och 2 i de här. Ja, vi märker. Kan vi se om många har rätt eller inte? Men vi börjar med en Talo. En Electrike. En Balgun. En Fletchling. En Wingull. Det är ju många gamla Pokémons. Pharaoh. Mega Turbo. Revive. En Carbrink. Reversed. Är det någon rare eller? Ja, det tror jag. Kan det vara det? Nej, det tror jag inte. Jo, det är en stjärna här nere. Jo. Patta, jag kan väl få en poäng. Då är det jättemånga poäng. Okej då. Och sen sista kortet. En Togekiss. Det var ju ingen tjej, men den var ju fin. Ja, men den var alltså cool. Med regnbågen och allting. Den var fantastisk. Och för att du var så himla snäll med mig, Pattan. Ska vi inte göra så att vi slänger in den här i tävlingen också? Ja, men det är klart vi ska göra det. Va? Det är ju en jättebra idé. Så om man är med och tävlar så kan man vinna... De här snygga korten och alltså det här är en av de häftigaste korten som finns i det senaste setet. Ja, det är helt fantastiskt att full art Duskmane Necrozma GX. Det är sjukt häftigt att vi har fått drag i den. Ja, så sjukt den 3 sådana och 2 stycken med starka klager och där är bara ni med och tävlar. Det skulle vara jättekul om ni var med och ja, hade chansen att vinna det här kanske. Va? Ja, men chansen är ju där. Ta den. Chansen. Beskrivning finns också i info. Ja, det gör det. Men det var allt för den här gången. Ja, men det var det. Tack, fantastiskt. Tack för att ni kollade och tack PokémonCenter.se för alla de här fina korten. Ja, men det är tack vare Pokémon Center som vi fick det här kortet. Mm-hmm. Det är det ju. Alltså, det är det. Det är därför kanske någon av er får den. Man vet inte. må bästa person vinna. Så är det. Men tack så mycket. Gilla gärna den här videon, kommentera och prenumerera om ni inte redan gör det. Så ses vi i en ny öppning. Det är jag som är Mange. Det är jag som Pattan. Hej då!